Django, Zamina Mina Sangalewa, Anna Wamba. Mes salutations à vous tous, chers internautes, chers téléspectateurs de Kamba Plus TV. L'émission que vous suivez en ce moment précis, c'est Entrepreneurs Coulisses. Nous sommes descendus au centre-ville de Yeteborg pour suivre notre frère RDCien Jiref Fundeyo. Il est fondateur de Fundeyo et entrepreneur. Il a dispensé les cours d'entrepreneuriat. Il a plus précisément parlé du comportement des entrepreneurs. Ça, c'était chez Mama Retro, une entreprise qui s'investit dans la formation, dans l'encadrement des jeunes filles ici à Yeteborg. Suivez le reportage. Un entrepreneur dans son organisé, son bestem, son groupe, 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 un entrepreneur, Om evening är väldigt viktigt. Ni måste komplettera varandra. För att vi påverkar av varandra både positivt och negativt. Vi tar av varandra till energi och ger av varandra. Det är därför jag brukar säga när man kommer till en sån här grupp, det finns mycket att lära. För att vi är olika, vi tänker olika, vi ser olika. Så gärna komplettera varandra. Och om en arbetsledare ska ge en uppgift, ett exempel, då ska hon inte komma till där och säga ja, du ska göra det, tror du kan göra det? Det är helt fel, hon kommer inte kunna göra det. Du måste ge henne förtroende. Med förtroende, det är makt. Det är därför vi går röst. Vi är politiker. Ja. Och då arbetsledare ska komma till dig och säga jag vet att du klarar av det. Då hon har satt redan en hög norm som du ska leva upp till. Då kommer du kunna göra det. Och då har du motivation också. Så omgivningen är väldigt viktigt i det här. När vi kommer hit, då så lär av varandra. Vår vilja att lära varandra. Och även ivrig också. Framgång. Kom och leta till dem som är intresserade. Hade jag kommit in till mammas retro så här. Hur många hade jag hittat från? Du måste vara väldigt off. Gärna sprid energi som jag sa. Vi tar av varandras energi på både positiv och negativ. Vi kanske inte märker det. Okej, alla hänger med nu. Hur ska vi
faut mettre votre attitude. Och ti förstår inte, för vi måste förstå. Vi måste acceptera Uli. Jag ser Uli. Jag ser helt Uli. Uli alla andra. Och då måste också acceptera någonstans som mig. Vi är känsliga, men vi har väldigt mycket känslor. Och allting vi gör, allt vi tänker på, det baserar på våra känslor. Och när man ska ta ett beslut, så försöker man ta ett beslut utifrån sin känsla. Ni får stanna lite. För att av allting, du gör en sämre bedömning om du tar ett beslut utifrån känslan. Jag var en liten pojke, jag lekte, jag gjorde massa domar när jag var liten. Men min mamma skyddade mig hela tiden, för hon hade känslor för mig. Och det var en sämre bedömning. Och det blir inte alltid rättvist om man går utifrån känslor. En entreprenör ska vara livlig, fylld av entusiasm. För entusiasm, du får flyt av det. Men människor vill ta del av det. Om du är fylld med energi. Alla är med. Om du är fylld av energi. För att en grupp, ni är en grupp som är samma tillsammans, så kan ni bli väldigt starka. Och då kan ni utveckla det. Jag brukar säga att om vi ska ha gruppmöte och min idé går inte igenom, då måste jag acceptera det. För det betyder inte att min idé inte går igenom, att vi är svag. Det är tecken på en styrka och inse att din idé var överlägsen. Då ska jag låta det. Det är en styrka hos mig. Människor vill ta en del av det, som jag sa, entusiasm. Vi gillar att jobba med människor som sprider positivt. Det betyder inte att du kommer varje morgon och hoppa och dansa. Nej, men ett balans. När vi kommer hit, vi tar med oss en del hem. En del, både positivt och negativt. Och då smittar det gruppen och arbetet. Och även kunderna. Så vi är som robotar. Jag är van att ta på mig min klocka. Ibland sover jag med. Trots ibland den irriterar mig. Men den är vana. Jag vill vara för år. Ja, det blir en vana. Alltså 70% av allt vi gör, vi är van vid det. En dålig vana, jag kommer med en dålig vana. En dålig vana är klaga, varför det är, varför, aldrig, alltid. Byt ut ordet alltid. Byt ut det. Säg istället, se. Man ska, och ni hör, man ska aldrig säga aldrig. Men då har jag sagt aldrig innan jag sa man ska aldrig säga aldrig. Så betyder aldrig och alltid. Det betyder att ni tar bort en mekanism för givet. Ni kommer att ta grejer för givet. Om ni slutar säga alltid och aldrig. För ibland aldrig händer. Alltid inte händer. Så ni får den entreprenören. Vi går upp på morgonen. Jag går alltid upp på morgonen. Alltid. Det finns dagar där jag känner att jag måste stanna hemma. Och en dålig vana är när du pratar med folk. En
petite urban. Vad heter du? Vad heter du? När jag läste i skolan och vi skulle komma på idé, då kom vi på det dåliga först. Människor kommer på det dåliga först. Det är enkelt att komma på en dålig idé. Hur ska vi göra så inga kunder kommer till mammas rätter? Jo, vi ska lägga... Vi ska inte städa här. Vi ska absolut inte städa här. Men nu ska vi vända det. Vi ska göra det tvärtom. Då ska vi göra så kunderna kommer. Vi ska göra det fint. Vi ska... Det är lättare att komma på en dålig idé. En negativ. Men försök vända det positivt. Så kanske ni tar det på gruppmöten. Jag håller inte med där. Då flinar jag utan att det resta. Det är också en dålig vana. Men vi kan inte tänka på det. Det är normalt. Skratta åt någon som har fel. Det är någon som inte är med oss, eller? Är alla med oss? Aha, okej. Okay. Yeah. Okej, okay. Flina eller honle när du inte håller med. Det är en väldigt dålig vana. Du skrattar åt din kollega, en kund till dem. Vi människor kommer mest ihåg det negativa. Försök inte jämföra människor. Det är en dålig vana. Det är väldigt dålig vana. Du, varför du inte som Sofie? Och bli arg. Det är också en dålig vana. Det löser irritation, löser ingenting. Och det är klart det är det snabbaste vägen. Det är ingen bra väg. Som ni ser här, att man kommer ingenstans om man är arg. Ja. Är vi med? Alla med? Ni ska ge varandra förväntningar, så ni lever på förväntningar. Men inte leva när på ett rik. Och grundlägg höga normer och höga förväntningar på era kollegor. Ni måste ha högre tro. Okej, jag kommer till mammas rätt. De klarar inte oss av att öppna en dörr. Det är bäst. Och höga normer på er själva. Om ni tror på den som sitter bredvid er, då har ni tron på er själva. Som jag sa, det här handlar om förtroende. Du måste ha förtroende. Det är viktigt för en entreprenör. Inte bara, okej, jag ska ha en företag som har hand om mobiltelefon, mobilservice. Det är inte bara entreprenören står i det. För att om 10 år, du kanske står på ett företag. Eller du organiserar något. Eller du. Vi vet inte om 10 år. Så vi måste lära oss under resans gång. Det är inte bara företag. Det är en gruppkommunikation. Självförtroende. Det är väldigt viktigt. Allting handlar om självförtroende. Mat, förtroende, förtroende. Självförtroende, förtroende, självförtroende, förtroende. Självförtroende, förtroende. Känna igen sina... Jag berättar om dåliga vanor. Vi har det. Men du måste kunna känna igen det. Och acceptera svagheterna. Och även... Du är ingen morgonmänniska. Det är sant, du är ingen morgonmänniska. Och plus, jag gillar inte att arbeta på morgon. Det är bättre på eftermiddag. Acceptera olika. Det är grund, det är nickel. Vi är olika. Tänk om alla hade sett ut och tänkt som mig. Då hade vi inte haft Volvo-bilar. Jag hade inte kommit till mammas retro eller. Det hade inte funnits något. Jo, en bad boy. Uh,
faut trouver un faut que tu allais là. Il reste pour rester. Il revient donc trouver un pour l'aide à l'acte. Des marques. On y trouve pas là. Dehors, il est à l'acte. Il y a un thème qui est notre bestème. Tout le monde. Sangolo peke, sangolo peke, samina mina sangalewa, azawa. Voilà, chers internautes, chers téléspectateurs de Kama Plus TV, vous venez là de suivre le reportage que nous avons réalisé chez Mama Retro avec Jiref Foundey, qui est un jeune entrepreneur qui évolue ici en Suède. Tout à l'heure, nous allons interviewer Jiref Foundey qui va un peu entrer dans les détails de ce qui s'était passé chez Mama Retro. Mais avant cela, pour plus d'infos sur Jiref Foundey, tapez www.foundey.se. Vous aurez toutes les informations sur Jiref Foundey. Bonjour Jiref Foundey. Bonjour. Bonne santé Ndeko Jiref Foundey. Santé à madame, merci. Oui, tout le monde en a reportage Ndenge Ozope sa cour place Basidwa Bazali. Ils ont vraiment cours Yanini. Ils ont cours entrepreneur, comment caractère entrepreneur, comment entrepreneur au Bimisa qui entrepreneur nayo. Na milieu na bato. Donc Ndenge ni entrepreneur a koki ko bimisa qui entrepreneur naye na milieu ya bato. Mais olobeli penza nini? Na lobeli nini ezaleli po elo no sutu sala ka. Eza to mesana na ngo. To bandango banda bumwana yango e koma nini caractère na biseva personnel na biso. Donc il y a aussi une photo de la caractère na biso to mesa na banda bumwana to elo nini vraiment au lobeli. Te na lobi to lomola ngote po eza soki outi ndako oke libanda nde to yala na ndako nde to yala libanda te po na nini ba place mususu il faut o changer ba nina o ba caractère na o comme entrepreneur. Ok, donc ma place il faut changer caractère non, pour na qui entrepreneuriat. Je vous rappelle, chers internautes de Kama Plus TV, le média innovateur qui vous suivez l'émission Entrepreneurs Coulisses. Nous avons fait cette émission avec Jiref Foundey qui est allé donner les cours d'entrepreneur chez Mama Retro, où il a parlé du comportement d'entrepreneur dans son milieu de travail. Jiref Foundey. Si vous avez un caractère, vous avez un caractère positif, un caractère négatif. Pour vous, vous avez un caractère, si vous avez un comportement ou un caractère, vous avez un côté positif et un côté négatif. Dans le bel côté négatif, pour vous, toujours à défendre. Il faut vous défendre. Et va bien. Et dans le bloc, il faut le mot au talaké. Et le go, on a un sala, et va ma bo. Mais na mes sana n'a mo. Mais sous le bien monté, et va tellement grave. Pesa moi, banda qui s'attend, balé, misatou, ya, biloko bat bazaran, ou y'a pas souba longo, la leba zo travaille na bandeko. Et ça, vous la sou qui deux personnes bakoutani, mon pas na faute. Je n'ai pas raison. Moutoua a raison. Ce qui moutoua a faute à tout le monde. Et le monde a besoin de ça. À ce qui faut, à raison. Et là, on a une petite dernière ma vie. Donc, il ne faut pas que ce cas, ce qui moutoua a sali faute. Il ne faut pas que ce cas, ce qui moutoua a sali faute. Mais il y a un peu de tout. Ce qui a tout le monde.
Kelo wa liboso Europe ndinga question te rose ka liboso déjà nelo mo le négatif bongo ko pese exemple mo suspo pese mi bali lobi ya liboso par exemple les soki moto a sali azana tor yo sikai yem balo lobi moto a tout nos questions on nous répond dans le bandi an ko sikai bon mo suspo ngo baksa exemple na zone mo sobi tanto ba ba mike ba jeune biso ba bana ba na na ba pension ba na ba na ba rêve ba na ba bloko wana mais eloko penza esalaka ke tout tout ala ngote tanto ko ba mikolo ezaba ba parana biso ba yana biso ba lo bagaga eloko oto ko salate ba lo ba jamais eloko oto ko sala pour ni donc ba pixa ka yo ba pixa kaka ouais j'ai pas négatif ko pixa mon ko ko sala oto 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 oui ba na raison pour mambo a pixa ba ni ya mambo mabi mais il faut la que ça va nous lever au sala sur l'expérience lever au sala au moins au sala mais peut-être donc parlons nous de ma carrière ça tes alliés ceux qui au pixa moi ni lever il faut pour la que c'est où au sala la qui ça est lever au sala les appels bien ko pixa est garanti ou au sala t c'est ça c'est la parole de Jiref Fumbey hein. Il a dit si vous interdisez aux enfants de faire quelque chose il faut aussi leur montrer ce qu'ils doivent faire parce que nous avons l'habitude c'est moi de dire aux enfants ne faites pas ceci ne faites pas ceci mais nous ne leur montrons pas ce qu'ils peuvent faire donc ça c'était la parole de Jiref Fumbey Jiref c'est tout qui dit à souka et à moi entretien à bisou et à émission entrepreneur coulisses tout moni ndenge ozopi sa cour et pas ba ba sedwa ba tebele ba vandwana ozopi sa cour sikoyo okoloba nini mpona ba congolais o ba bandi marate balobaka mutu ba congolais mitu esalaka te biso to abatu moko tozaka mayele te babiloko moko ya bongo koloba na bango nini eza mpe lelo ma eza très important soki obande loko il faut Olinga. Oui, chers internautes, c'est la parole de Jiref Fumbey. Pour plus d'informations, pour plus connaître sur l'entrepreneuriat, tout connaître, vous pouvez taper seulement www.fumbey.s et là vous aurez toutes les informations, vous aurez même des cours en ligne avec le jeune entrepreneur Jiref Fumbey. Donc Jiref Fumbey, au Congo, banini pona moya souke pa bandeko ba congolais bandeko ya mangala au Congo banini. Ngina lobaka ke na bamboko ya bapaya il faut tozala to dépendre te na ba l'état ya bapaya il faut tozala ka libre tozala na ba vision peut-être ba ko sala ba misala ba entrepôt ko organiser ba bloko biso nyonso ba congolais pona ba congolais elope na ngina lobaka ke ba jeune congolais nzamba lingi biso mingi toza na tuta afrique to na bloko oyo o toza nango bapaya ba nango te o bapaya ba nango biso peza nango donc toa très béni peuple congolais ka peuple congolais te peuple africain yango il faut tout y croire monde ceux qui lelo te ceux qui peut lobi te eza nde yo moko odécide monde ntango esuka parce que tant que tu quittes, on ressent le bébé dans la vie là. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Merci vraiment Ndeko Jiref Fumbey pour la moins temps au Pessibiso pour tout seul la moi qui sur Kourou Kendeko Pessa Mama Rétro. Donc tout ce pays n'andingi ou une invitation à Bisso. Oui, chers internautes, nous sommes arrivés presque à la fin de cette émission Entrepreneurs Coulisses. Toujours
tapez www.camonplistv.com, le site de l'innovation, le média innovateur. Vous serez pas déçu. Merci de nous suivre sur Camaplis TV, chers internautes. Nous sommes arrivés à la fin de ces numéros d'Entrepreneur Coulisses. Mais avant de boucler complètement cette émission, je salue l'honorable Willy Kiela, l'honorable Honoré Lulendo. Je n'oublie pas Richard Ntomba Ekunde de Gaïs, Roger Chocolat Kanza, Stockholm. Je vois aussi Moïse Nkwati à Kinshasa, Salsa Vibidila, Verno Batata et toute l'équipe de Camaplis TV Kin. Je n'oublie pas aussi Choumador, Karine Mayele, l'empereur footballistique René Makondele et Henriette Kashinga. Je salue en passant Gina Chona, Chavine, Glovine et Cynthia Munganga, Chancel Vie Bonheur, Makassi Yankoui à Norvège. Je ne peux pas oublier Didier Love, Balobi Kabelo toujours na pointe, Anita Fundei, le meilleur des Scandinavie, Chico de Ferre et toute l'équipe Camaplis TV Europe. Merci et à la prochaine.